Joel älskar Obi-Wan över allt annat. Det finns ingenting i hela världen han älskar mer än Obi-Wan. Och Joels största dröm är att få vara Obi-Wan i Fortnite. Så därför har jag köpt Obi-Wan skin som jag, så nu är jag Obi-Wan. Det här kommer Joel inte gilla. Och eftersom Joel hatar det här så ska jag och Joel fightas mot varandra för att se vem som är bäst i Fortnite och vem som därför får rätten att vara Obi-Wan. Let's get this party started. Jag landar nu. Obi-Wan Kenobi has arrived. Victor, vet du vad Obi-Wan säger? Han säger hello. Victor, byt till mig så får alla se om Obi-Wan Kenobis perspektiv. Hello. Hello there. Hello there. Vart är du? Victor, vad? För helvete, Victor! Vad? Vad jag skulle vara Obi-Wan! Är jag Obi-Wan? Jaha, jag såg inte. Alltså, fy fan! Ah, ja, hello, Victor. My dude! Det är hello, inte så dude. Han säger. Han säger hello there! Hello, dude! Jo, titta vad jag får Obi-Wan göra nu. Nej! Så här skulle han aldrig gjort. Det är ovärdigt! Det här är fett ovärdigt, Joel. Obi-Wan skulle aldrig gjort det där! Nej. Du ger mig det där skin. Jo, titta vad jag har på ryggen då. Alltså, nej! Nej, inte Obi-Wan. Han skulle aldrig gjort det där! Varför har han det på det då? Han har ju det. Du har tagit den bästa Jedi-riddarkaraktären och liksom sänkt den. Du skändar Obi-Wan! Ja, du kan inte dö. Jag är Obi-Wan, du kan inte döda mig. Jag är precis Obi-Wan. Fan, störigt att... Victor, du ger mig det där skinnet. Nej. Du får gifta det där skinnet. Nej, jag är Obi-Wan. Jag visste inte ens att det var det här skinnet. Ja. Alltså, nu vart det så här. Jag antar att jag får vara Obi-Wan då. Jag behöver vara Obi-Wan. Vi får fortsätta, men vi kan inte vara här. Bara så att alla vet så jag är missnöjd med den här situationen. Det känns som det är någon som skjuter på sig. Jag är innanför ringen. Och jag dör. Jo, kom nu. Kan jag hoppa du ner? Går ju snett. Ja, du kan hoppa ner. Du går ju snett. Nu vill ju du. Obi-Wan hade aldrig vetat. Joel, det kommer någon! Åh, jävlar! Joel! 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 Nej, fuck! Joel, jag sticker! Nej! Joel! Nej! Vad gör du, Obi-Wan? Vad gör du för någonting? Men vad fan, du dog ju! Jag försökte försvara mig som en riktig jäderriddare. Obi-Wan hade aldrig försvarat sig själv. Han hade flytt på momangen. Det där är jag väldigt svårt att tro dock. Nu ska vi bestämma en gång för alla vem som ska ha det här jävla skinnet. Okej, nu ska vi köra en åt den. Den som vinner nu, den får vara Obi-Wan. Först en till 10. Vem ska få vara Obi-Wan och vem ska bli Anakin? Obi-Wans lille barn. Så det som kommer hända nu, nu måste vi vänta här bara. Vi kommer få vapen, random vapen på en random map. Och sen ska vi bara köra så. Låt spelet börja. Då kör vi igång. Oh my god. Första matchen är igång. Du måste ju berätta vad det är. Det är en väldigt stort område. Lite för stort. Vad har du gjort? Nej, du ser mig. Nej. Okej, det är inte så stort. Oh my god, du ser mig. Fan också. Det här är jobbigt på riktigt. Vart är du? Fan också! Vi kan bestämma det så vi får bara köra med det här vapnet nu. Okej, ska nu... vi bara köra med shotgun då? Bara striker pump shotgun en gång. Nu kör vi igång. Okej. Okay. Joel ute efter mig. Fan är du? Nej! Nej! Oh my god! Jag var fan nära att ta dig! Men Victor, du kan inte hålla på så där. Vad är han? Du tar ju fan liv. Ja. Alltså jag ser dig inte. Oh, jag, nej. Alltså. 3-0 till Victor boy. Just i det här just nu är ju du Anakin och jag dödar dig om och om och om igen. Jag ska bara köra med här pilbottnet. Shit. Jag kör ju med det jag får här. Nej! Fan! Nej. Oh. Men gud! Nej! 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 Jag hade inte pilvapnen så jag var tvungen. Ja. Vart fan? Vart är jag nu? Det är äckligt när man inte vet vad någon är. Det är så äkta nu alltså. Nu är jag så jag sitter tyst och fokuserad. Ja. Vart är du någonstans? Nej, alltså, kan jag bara fly? Man flyr så får man fan inte ta någon. Okej. Ja, där.
Jag flyr! Jag flyr! Okay. Då får man inte! Då får man inte! Okej, okay, nu flyr jag inte mer. Är du någonstans? Joel! Du står i campus nu. Åh, jävlar. Nej! Ja! Det är fucking slut på skott! Du sköt med shotgun, Joel! Ja, men Aris, vad skulle jag göra då? Okej, okay, ska vi köra en vanlig match nu, eller? Nej. Nej! Men det går ju inte! Ge mig bara vad jag önskinnat! Ja! Alltså det, men jag måste ju få... Jag rör mig inte! Jag skulle vara... Alltså jag är ju fast. Fan också! Nej! Jag får typ spader! Men alltså! Nej! Kom igen! Nej men du, vad hittar du? Fusk! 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 Ja men du är det sämsta vapnet nu. Ja, men det är fortfarande inte det vi kommer överens om. Nu förtjänar jag att du bara står still och jag ska få skjuta dig i huvudet. Okej, okay, ja. Ja. Nu får du inte göra något, Victor. Du får inte göra någonting. Se, så här, så att nu, yes! Fan också. Yes! Är du nöjd nu? Är du glad med den där? Hur kommer jag ur byggmenyn? Hur kommer... Hur? Jag vill inte ha bygg! Okej, vart är den lilla? Nej! Okej, Jennifer, nu får du köra som mig. Jag är ju inte så, alltså jag är ju inte så bra. Jag har precis lärt mig att spela, typ. Nej, fuck! Kom igen nu! Var är han? Där. Nej, helvete. Han har high ground! Som Obi-Wan! Som Obi-Wan! Fuck, var är du någonstans? Helvete. Oh, helvete, nej, nej! Ja, ja, satan! Ja, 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 satan, satan, satan! Men det här är ju sen gammalt. Victors sista liv är alltid Jennifer. Det har det varit. Då har det varit sen tidernas begynnelse. Jajamän. Det är först en till 10 som gäller. Vad hände sen? Sen får jag Obi-Wan skinnet. Är det så? Ja. Han är ju där. Man får inte skjuta när man flyr! Det får man ju. Nej. Tog han vägen. Gottis Joel, var är du någonstans? Var är du? Där. Din lilla gris, var är du någonstans? Joel! Nej, nej! Ah, men! Ah! Satan, nej, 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 nej! Helvete, helvete, nej, nej, nej! Ja, jag har så jävla lite liv kvar! Nej! Jag har så jävla lite liv kvar! Förlåt, Victor! Vad står det? Jag ber om ursäkt! 9-4. 9-4. Om Jennifer vinner så är Victor Obi-Wan. Om jag vinner så är jag Obi-Wan. Och Jennifer kör Victors sista.